Vi ska göra det. Nu kollar vi det med. Wow. That was nice. Wow. Oj. Är det fint, Benjamin? Wow! Det låter lite för sjukt. Ja, det är för sjukt. Ah. Jag kan inte rätta till fullo, men jag kan inte stå i kortbyggt. Tusen. Smäller de? Varför försvinner det bara? Det bara gör det. Men de lär oss. Varför har de smällat dit? Kolla vad mycket det är. Jaha, jag hade gjort det. Det kommer mycket i dina året med. Men Mall of Asia alltid. Då sitter jättemånga gånger. Kvarna. Kvarnor. De måste vara mot oss. En bra tryck i de där grejerna. Wow, det var så... Oj.
Det var så stor. Wow. Det är största. Jag gör större. Det är lite fancy fancy. Är smällen blir bättre. That is fancy fancy. Look at that. So nice. Oh, there's more. Jag hinner inte. Det här blir dumt. Joanna, they don't need to come down, you know. They will just look in their house. Yeah. Det regnar! I will put this as much as Lobat. Lobat? No. Where is that one? Det är slut. Var det raketen? Jag vet inte. Nej. Men det här är slut. Det märker. Kanske det här är största lån. Är det säkert? Är det... Gick hela budgeten. Ja. Kungens kommun har regerat. Ja, det är kungens. Är det färdig? Ja, det är det. Oj! Jag åker hem igen.